Och med mig idag har jag Johan Udd och det är nämligen så här att jag har intervjuat massa alumner här. Så tänkte jag skulle bryta av och inte intervjua alumner utan köra lite så här branschintervjuer i spännande branscher. Och vad landar man på då när man ska leta folk i spännande branscher? Jo, då hittar man ju en alumn, Johan. Välkommen. Vem är du? Ja, tack så mycket. Men Johan Udd heter jag. Jag har ju en gång i tiden läst på Kalmar högskola, tror jag det hette då, när vi pluggade. Och läste också till och med webbprogrammering. Typ Gjorde första du? året det gick. Ja. Jaha, du läste den här, den hette webbutveckling då eller någonting Ja, va? på distans tror jag det var. Ja. Just det var föregångaren kan man säga till den webbprogrammerare vi har idag, men den låg under ekonomi tror jag. Ja. Så Sådär. ja, därifrån. Sen så tog jag mig ut i vida världen och sökte lite olika jobb. Jag vet, när vi kom ut då var det svårt för IT. Alltså det var inte lika hett som det var nu. Nej, Så för nu kämpa. pratar vi 2003, något sånt där kanske Ja, va? exakt. 2, 2002, 3. 2003. Ja. Så det tog ett tag. Men sen så kom jag in på jobb, fick jobb på VM Data och sen så hamnade jag på apoteket. Och sen har jag fortsatt. Var med och byggde apoteket.se och sen kom jag på Bygg Hemma och var IT-chef och utvecklingschef på Bygg Hemma ett antal år. Efter ett tag så kände jag och min kollega som jag jobbar med, Marcus, där att nej, nu startar vi eget. Och det var 2012. Så sen 2012 har jag drivit eget bolag. Ja, spännande. Och Easify heter det. Easify, precis. Och jag kommer väl att lägga lite länkar och så här också. Jag vet inte, fast jag kan ju nu när jag har fått rätt på tekniken så borde jag kunna gå in på Easifys hemsida. Jag kan gå in på er hemsida och så kan vi lägga upp den lite vid sidan. Så där kanske samtidigt. Men för anledningen till att du är här är ju just det här att e-handel är ett spännande liksom, område. Vi har många studenter som jobbar med i sina projekt nu att bygga olika typer av e-handelswebbplatser och sådär. Och Kalmar har ju lite, sen ganska många år tillbaka, och du är väl en ganska stor kugge i liksom det maskineriet, så har ju Kalmar börjat profilera sig väldigt, väldigt mycket som en e-handelsstad med e-handelskluster och så här. Och kanske, jag vet inte, är det Kalmar och Borås? Är det där Ja, eller i men exakt. Det Borås? har varit en minifajt där. Borås har varit lite större och vi har varit lite mindre. Ja. Jag kommer ihåg när jag började på Bygg Hemma då i liksom Outnor som det hette. Och vi har Design Online och sådär. Vi hade en grupp där vi träffades och liksom patroner var också där, patroner.se. Så att vi Just samlades det. och hade massa möten och utbildade varandra. Sen så växte det och blev liksom större och större. Så att jag tror att det är väl nyckeln till mycket framgång här omkring, tror jag. Ja, men det tror jag absolut. Och jag minns att jag träffade, alltså vi träffades när vi pluggade, eftersom vi pluggade samtidigt. Där minns jag åkte lite buss från Norrliden, var det väl på den tiden, och satt och Ja, tjötade exakt. lite sådär. Men sen dröjde det några år, sen träffade jag dig igen när jag var och besökte Bygg Hemma, för mig uppe i Oskarshamn, kan det stämma? För då hade du väl precis byggt Bygg Hemmas nya sajt. Och jag för mig, och det här kan jag minnas helt fel, men jag för mig att du jobbade ganska mycket med bilder just då. Bildhandeln, ni skulle ta nya, det var ganska unikt att man tog egna produktbilder, har jag rätt? Ja, men det stämmer. Och vi körde mycket filmer också. Alltså Så var det. 360-filmer och sånt. Jag har väl alltid varit och vill testa lite nytt som inte andra har och försöka få någon att köpa någonting på Bygg Hemma. Det var ju också en utmaning att köpa byggvaror som vi gjorde då eller köpa stora dyra saker. Det är ju skillnad idag. Idag är folk vana på att handla. Men när vi började 2008 då fick man försöka klä på och visa så mycket som möjligt. Och jag kommer att väva in lite frågor från studenter här med, för det har ju dykt upp och det är liksom när jag har det på plats så måste vi passa på här. För en av de här frågorna som har dykt in, det är hur, alltså de upptäcker ganska fort att oj, det kommer vara jättemycket produkter och det kommer vara jättemycket produktbilder framför allt och kanske till och med video så här. Hur hanterar man sådana saker idag tycker du? Alltså just bild. Ja, men alltså, vi hade en ganska bra skola. På Bygg Hemma vi löste vi inte det superbra. Då låg det liksom uppladdat vidare. Sen så gjorde vi själva gjorde ett projekt ihop med ImageVault, som också är ett bra Kalmarbolag. Och i samband med det så fick vi lära oss lite hur man hanterar bilder. Så idag vi har en egen mediaserver och vi laddar upp allting i blobbar i molnet. Och sen så kan vi filma och sånt, streamar vi ut därifrån och hanterar det så. Så att vi har alla våra kunder köper en egen mediedomän så vi kan koppla bakom en DNS till exempel för att klara lasten. Och sen så
Vi har ju gjort så, det finns ju många bra verktyg för att man laddar bara upp en bild, sen så skalar den om automatiskt med parametrar för vilken, alltså ska jag rendera ut en 100x100, då skickar vi en 100x100 bild. Ja. Om det inte är rätt i den här skärmen då vill vi köra dubbelt. Mm. Så att vi klarar av, alltså jag tror att vår största kund, vad kan de ha, 126 000 produkter någonstans där, massa däck, de läser sig in automatiskt via API-er och laddar upp bilden hos oss. Mm. Sen, ja, och jag tänker på, för om vi tittar på Easify nu då, som vi har här, berätta lite, för det är intressant, då är det ju ett Kalmar-företag helt och hållet, det är du och Marcus som startade det en gång i tiden. Vad gör ni? Nej, men vi försöker hjälpa folk att sälja saker på nätet och driva sin plattform. Vi hade som mål när vi startade att vi ville att man ska kunna vara så få människor som möjligt och kunna driva och sköta sin e-handel med så lite person som möjligt. Och vi kände också ganska tidigt när vi gjorde det att vi ville släppa vår kod fri så att vi har en licens. Så vi har ju kunder idag som Meds till exempel, vi tar Snusbolaget och Hatstore där de har egna utvecklare. Så att då köper man en licens och så kan vi tillsammans utveckla. Vissa kunder är vi med i hela processen och vissa kunder är vi med delvis och vissa kunder kör helt själva. Vi tar Hatstore idag, de kör ju helt själva på plattformen. Så ni man kan säga att ni har byggt en helt egen e-handelsplattform och det är den ni då antingen säljer eller helt enkelt hanterar själva åt er. Ja, exakt. Och så alla våra kunder som vi har idag ligger på den. Sen är den uppdelad i olika delar. Det blir så när man håller på med e-handel så inser man att det är ganska många olika steg. Det är från att du ska sälja saker, men du ska även kunna hantera relevans. Vad är mest populärt? Hur hanterar man import-exporter som du pratade om, hur hanterar man lagersaldon? Alltså, någonstans så måste man prata med andra system. Så vi har lite olika tjänster för sånt. Ja. Och till exempel om det är som en Black Week eller Black Friday, då det är så otroligt mycket ordrar. Så här, hur hanterar man en sån mängd? När man jobbar med till exempel ett affärssystem som Vision som kanske tar en minut på att fråga. Då kan man inte ställa. Så liksom så här, så man måste ju köa upp saker. Så, så vi har ju tjänster för sånt också. Då. Ja. Hur ligger ni, hostar ni det här själva eller ligger ni på Amazon eller hur ser den biten ut? Ja, men, vi har blandat faktiskt. Vi har saker som vi hostar på egna maskiner hos Atea, virtuella maskiner. Sen har vi som ligger i Amazon och vi har saker som ligger i Microsoft Cloud också. Ja. Där kör så. Det är väldigt olika. Ja. Just det, för ni har byggt detta, det bygger på .NET eller? Eller gör jag fel? Ja, ja men det stämmer. Och sen nu senaste plattformen som vi har gjort är .NET Core. Så har vi gjort. Och det är också målet att kunna testa det och köra. Så en kund har vi kör i Amazon då, på Linux-burka. Och jag tänker så här. Jag var på gång och själv skulle starta en e-handel. Så här, fick jag för mig för något. Och sen så kom, man har alldeles för mycket projekt. Och så inser man att det där kommer nog ta tid. Och jag har också varit med i de här e-handelsklusterna. Gått på lite föreläsningar och så där. Och så har jag hört då Hanne till exempel med Nallebudet berätta om hur jobbigt det är med hela den här liksom returhanteringen. Och liksom allt sånt där. Och så bara jag tänka på det där. Och så bara nej, nu drar jag mig om. Jag var lite för feg där helt enkelt. Men då tänker man så okej, då står man där liksom. Okej, jag kan utveckla. Jag skulle i teorin så skulle jag kunna bygga en e-handelssajt från grunden. Liksom. Det skulle ta sjukt lång tid för mig att göra det och jag skulle upptäcka massa problem. Och jag har ju studenter nu som är väldigt ambitiösa och som har byggt jättebra sajter och sådär. Men hur tycker du, om någon som kan utveckla, hur tycker du man ska gå tillväga om man vill starta en mindre webbshop? Ska man börja från grunden och bygga allt från början eller finns det andra lösningar? Hur ser du på, hjälp oss navigera lite genom den här djungeln? Ja, men alltså, allt hänger väl enkelt på vad man har själv för kunskap. Varför vi började bygga var ju för att vi gillar att koda och sätta ny teknik. Så oftast orsaken till att vi skapar en plattform. Men vill man bara testa någonting, så jag tycker det finns ganska bra verktyg för att testa. Om syftet att sälja produkter så kan man ju testa, kommer det att hålla? Det är många som kan ta en mindre plattform, testa om konceptet funkar. Sen när det blir lite större, man måste anpassa det. Då kan det vara bra att antingen bygga själv för att man skräddarsyr det till sina resursutprov. Eller liksom hitta en bra partner som man kan jobba med. För att i långa loppet där vi har märkt att de vi jobbar med, det blir ju väldigt specifikt. Alltså man har egna rutiner, egna sätt att hantera produkter som har olika regler. Och då märker man ganska snabbt när man börjar omsätta en del att det funkar kanske inte med en standardplattform. För nu så tänker jag då att så att apoteksbolag med och så vidare, det behöver på något sätt hanteras
skilt ifrån en djuraffär eller en bokaffär. Oh, ja. Eller, jag tänker mig att om man går tillbaka 20 år i tiden så bara var det one size fits all, liksom, sälj prylar på nätet ungefär. Men det är inte så riktigt idag, eller? Nej, så är det verkligen inte. Utan det, nu är det väldigt skräddarsytt för varje. Sen så, det är också så här, det fascinerar mig, idag kan vi sälja allt på nätet. Och folk hittar allt på nätet. Så det blir ju bara större och större. Sen har man de här stora kedjorna som bygger hemma. Som kanske säljer allt. Sen har du de som nischar som bara säljer solglasögon till exempel. Som är en kund som vi jobbar med. Så att det är, jag tycker det är kul att det är bredden. Men jag tror alltså det stora är väl att uppge. Nu kommer en liten dotter där va? Jaja, du är lugnt om jag ska. Ska jag gömma dig på streamen eller är det okej? Okay? Nej, det är okej. Vad har du hjälpt mig? Okej. Jag ska hjälpa min dotter. Ja, okej. Men kan vi fixa den sen? Kan du ta en annan så länge? Ja. Okej, sånt pussel. Det är ju det härliga med att jobba hemma. Ja, jag ber om ursäkt för det. Nej, det är bara kul. Vi pratade om det här med liksom olika teman och sådär. Och jag för mig, det kan ha varit till och med vad dig jag lyssnade på en gång. Om det var typ på så här Internet World eller någon sån där konferens, kanske var i Växjö, jag minns inte. Men i sig det är rätt många år sedan nu. Men då handlade det väldigt mycket om det här också, att bygga upp liksom, inte bara produkten utan hela liksom omgivningen, att ha mycket liksom, kanske nästan bygga ett litet community kring just den här nischen man har. Om det var, ja, men det kan nog vara att du, om ni pratar om textil, ja, så kan det ha varit att liksom försöka även kanske visa mycket meritningar och vad man kan använda produkterna till och sådär. Är det fortfarande lika hett eller hur ser man på det? Jo, på sätt och vis. Jag tror att det är viktigt att bygga content runt det för att driva in trafiken. Då var ju syftet med textilgallerien, där var ju syftet att vi ville få folk att köpa som inte sydde själv. Alltså, där var ju tanken att ja, men jag kan inte sy, men jag kan ju beställa. Om jag vet att jag kan måtta, så var det ju mycket fina bilder på hur det funkar. Så, att, just det. Så det var ju tanken där med just det. Men på Bygg Hemma var också tanken liksom att försöka förklara att du kan göra saker själv. Så vi spelar in mycket filmer på hur man hanterar och gör saker själv. Vi har ju ett eget hobbyprojekt som heter grillat.se, där vi säljer grillar. Och vi har ju startat ihop med en kille där målet är att vi vill kunna köpa grillar, för vi gillar att grilla själv. Och sen så var tanken att testa plattformen, testa olika nya saker. Och där var ju tanken att göra egna filmer och testa communityn. Och mest för SEO-syfte. Aha. Så att vi ville se, okay, hur påverkar det trafiken och rankar, länkar och sånt där. Och det har funkat ganska bra, måste jag säga. Så det här har ju varit ett hobbyprojekt som ändå genererar bra försäljning. Och vi har också tanken, vi ville visa att liksom, man behöver inte bara sälja produkter hela tiden. Kan man inte bjuda upp det så att man har mer content? Då är det lättare att testa det i en egen plattform. Precis, just det. Nu är det dags att ta fram grillen. Gjorde jag igår faktiskt. Det var ju synd att ödsla det vädret som vi hade här idag också för allt. Så att, just det, men jag fortsätter med lite frågor här som jag har fått från studenter. Och jag ska gå in här och titta under tiden också så att jag inte har fått fler frågor som har dykt upp. Men en fråga, och det här upptäckte ju den här gruppen då som jobbar med att ta fram just en e-handelssajt, att ganska så snart så blir det svårt att hantera det här med lagerstatus till exempel. De upptäckte ju direkt att okej, om någon lägger, det finns en kvar i lager av någonting, och så lägger någon den i sin kundkorg. För mig, om man lägger något i en kundkorg, då känns det som att nu har jag lagt det i min kundkorg, då kan liksom ingen annan komma och ta den från min kundkorg. Liksom. Det känns ju taskigt om man gör det i affären, om man har ju den mentala bilden. Hur gör man kring sådana där saker? För att annars, om jag bara låter min kundvagn stå där, någon gång måste ju den här produkten i så fall komma tillbaka och bli tillgänglig. Eller är det först i kassan som gäller? Eller hur tänker man kring de där bitarna? Vi har kört den taktiken. Alltså vi har kört du kan lägga en, men vi reserverar inte den. Vi reserverar inte den för att det är så otroligt mycket trafik inne på sajterna som vi har. Så att vi räknar av det så fort man köper, så räknar vi av det. Men vi har ju koller eftersom det sker hela tiden. Så att så fort du lägger en sak i varukorgen, då kan vi kolla, finns den här fortfarande kvar? Ja, det gör det inte. Och sen kanske du surfar runt, sen kanske du ser att du glömmer bort en halvtimme eller två timmar senare, kommer tillbaka och har fortfarande kvar din varukorg. Då går du in i kassan, då gör vi också en koll.
Och då får man ett meddelande där. Om det skulle vara att den tar slut emellan så får man helt enkelt ett meddelande att nu har den observerat den här, inte i lagen, men vi får in den. Exakt, och så markerar man ut några. Men som under Black Week till exempel, då har vi till och med en koll i Klarna, så då gör vi en extra koll. Medan Klarna gör sin betalning så skickar Klarna en request till oss och så frågar de, finns den verkligen fortfarande kvar? Ja, men det gör precis innan de liksom genomför. Mm. Ja. Så, att, så det finns stöd i API för det då från Klarnas sida. Så då minimerar man verkligen försäljningen. Sen har vi vissa kunder där vi kör med reservation också. För ofta så när vi skickar ut det räknar vi av det för lagret. Men sen kan det vara så att det är många som måste bearbeta till exempel. Om vi kan ta med som ett exempel. Farmaceuter som ska jobba. Då lägger vi faktiskt på en reservation. Så då har vi en reservationsmotor som hanterar det och reserverar upp det så att ingen annan kan köpa det. Ja, just det. Och sen när det levereras ut och räknas av från lagret. Mm. Så, ja. Spännande. Mitt tips är egentligen så här, strunta i när de lägger i varukorgen. Det är kanske, alltså, där behöver man inte göra en reservation. Man kan kolla att det fortfarande finns kvar. Men sen när det kommer till kassan, det är det viktiga. Yep. Och tala om det på ett tydligt sätt och tyvärr så tog det slut. Ja. Och det var också en diskussion vi hade som tangerade här. Och det är, om man nu bygger ett admin-gränssnitt då som den som sköter. Jag tror att i det här fallet så handlar det om att det är en person som ska sköta sin privata webbshop då. Och våra studenter bygger den här webbshopen. Då bygger de ett enklare admin-gränssnitt där man kan liksom i princip bara gå in och manuellt tala om hur många som finns. Eller när man lägger till och fyller på laget så ökar man upp den där siffran och så vidare. Ja. Och där man ställer priset på produkten. Och då kanske man kör lite så här, kör en vecka med lite 20% billigare pris och så vidare. Där måste det också kunna bli sådana här synkproblem att när kunden la den här i kundkorgen så var den rabatterad med 20% till exempel. Mm. Och sen väntar man och så går den där rabatten ut. Fast finns det lagar och sånt också som reglerar vad man får göra kring sånt eller får man använda huvudet? Det finns ju regler för hur du prissätter. Du får inte ha kampanj på någonting konstant. Sådana bitar. Och har du skickat en obekräftelse på pris så har ju kunden rätt att köpa det till det. Mm. Sen kan man säga att det är tekniskt fel och grejer. Alltså det går ju att komma runt det där. Mm. Men vi har ju också en sån prisvalidering. Så vi kollar varje en varukorg. Vi har sagt så här, en timme är okej. Okay. Alltså en prissändning på en timme. Så att, men har du väntat längre än en timme, då kollar vi prisen också. Just det. Ja, men det kan ju låta rimligt. Så då justerar vi det med. Just det, för har du inte den där timmen, och för då kan man ju, annars kan man, jag tänkte på det, om man bara loggar då liksom, de tidiga, för då måste man ju hålla koll på de tidigare priserna, antar jag. Man måste ju liksom ha en prishistorik på något sätt som man kan gå tillbaka och se att den här produkten faktiskt för en timme sedan var prissatt på det här sättet, eller? Ja, vi har ju så, vi har prislista kan man säga, på varje produkt så finns det en lista med priser. Mm. Och i den så ligger jag liksom start- och slutdatum. Ja. Vi har ett baspris och sen så har vi kampanjpriser. Så baspris finns ju alltid och sen är det rekommenderat pris kanske. Men sen alla kampanjpriser ligger med start- och slutdatum. Så även om den går ut så ligger ju den kvar som en historikpost kan man säga. Just det. Jag bara tänkte om man kommer på att man missar en sån där så skulle man kunna vara klurig och gå in och ändra sitt pris innan man går till varukorgen för att se om man får det för det förra priset som var, det var billigare. Men då har du en timme där så att den är svår, den klarar man sig inte på. Liksom. Nej. Sen är det också så här, vi på vissa kunder när man måste skicka saker via API för att kolla grejer, då hashar ju vi också våra värden så att vi, det här är, vi förväntar oss det här resultatet tillbaks. Mm. Så att om någon försöker gå in och ändra världen i... Vad det än är, ja precis. Så kommer det säga att det här är inte en vettig request. Mm. Bra, ja, men då har vi rätt ut det. Skit i varukorgen, eller vad heter det? Kundkorgen helt enkelt, utan gör kontrollen i kassan som i alla fall ett första steg då. Och sen kanske till och med i betalningssteget då. Och det minns jag när jag för ett antal år sedan så var det rätt knepigt tyckte jag och liksom överhuvudtaget kunna ta betalt med kort och sådär. Men de studenter som nu har implementerat så verkar det gå ganska lätt, både Klarna, PayPal och sådär. Det verkar vara väldigt, väldigt enkelt idag. Ja, jag tänker alla, det är Klarna som har gjort det här bra. Alltså Klarna har ju pushat alla framåt och börjat tänka lite vettigt. Jag menar Clearo som har kommit, Svea också. PayPal har ju varit lite halvsega tycker jag över slut nu som de har kommit igång. Så att alla börjar tänka mer att det ska vara lätt att få in det. Mm. För annars väljer man någon annan och då tappar man hela den kunden. Liksom. Mm. Ja.
Leopold undrar här, det skulle vara kul att veta hur du fick dina första kunder, och då tänker han på Easify i det här fallet, och sedan växte från det. Hur gjorde du där? Nu kanske ni var inne i branschen. Men... Nej, alltså verkligen inte. Jag och Marcus visade upp oss utan en enda kund. Vi ville bygga en bra plattform, och sen så gick vi runt, och Textilgallerian var vår första kund. Och jag tror att vi satt i förhandling med dem, med ett byggde upp en så här tänker vi i handel, så här vill vi bygga den. Sen gjorde vi en deal med dem där vi liksom, ja, självkostnadspris för att utveckla den. Och så fick vi vår första kund, och så det blev väldigt lyckat. Jag kommer ihåg när vi lanserade den så vann vi pris för årets snabbaste e-handel, och vi slog Halléns och alla de här stora. Så det fick ju lite publicitet av det, och så stod det i tidningen, och då ringde ett lokalt företag i Oskarshamn oss, som heter Tired, som är också en av våra längsta kunder, som är en bra relation, som säljer däck då. Det är de som har så sjukt mycket produkter. Och sen har det fyllt på, så att vi har gått ganska långsamt. Vi kommer aldrig vara ett bolag som har 1000 kunder, utan vi är ett bolag som kanske kommer ha 2-3 kunder per anställd, för att vi vill göra ett bra jobb mot alla dem, förutom det inte någon som köper licens och egen utvecklare. Men det är vårt mål. Så vi försöker växa när vi känner att vi har folk. Just nu har vi lite växtverk, så att vi ska behöva folk. Så ni som ser det här. Så. Precis, det var det jag tänkte vi kunde komma in på lite. För du sa ju det här, när vi gick ut då i tidigt 2000-tal, så var det lite kärvt sådär. Hur upplever du hur upplever du branschen just nu rent allmänt inom utveckling? Het. Alltså galet het. Jag tror många trivs på sina jobb. Det är kul att jobba. Och därför så blir man kvar där. Jag tror att vi som arbetsgivare måste vara attraktiva. Sen är det svårt att vara ett attraktiv arbetsplats när det är covid också. Man inte kan ses och träffas. Alla jobbar hemma. Vi har ändå under den här perioden anställt att 2 som jobbar och 2 på väg in under den här perioden nu då. Så att jag tycker det är ändå spännande att vi har lyckats med det. Men då har vi ju headhuntat några också. Har ni riktat in er på Kalmar med omnejd, eller har ni börjat acceptera att vi kanske får leva med att ha distansanställda även framåt, eller hur ser du på början det? Från början så tänkte vi nog att det ska nog vara Kalmar, så att vi tycker ändå att man borde ha några dagar på kontoret. Men under den här pandemin har vi suttit hemma ett helt år allihopa, så det funkar ju jättebra. Så att jag ser väl inga problem att det skulle vara någon som jobbar någon annanstans. Sen jag kan sakna det här kaffesnacket. Men det är också fel att säga det. Folk som kommer in till oss tänker så att, vad är det här för personer? Alla sitter med hörlurar på. Det är helt tomt, helt tyst. Och sen någon går upp och tar en kaffe. Liksom, så här, vi har ju nästan fått tvinga in och ha så här frukostmöte med att äta frukost bara för folk att prata lite. Så, ja, just det. Nu låter det hemskt, men jag tror alla njuter också av att göra sin grej. Ja. Faktiskt. Ja, men det är lite härligt på något sätt, och jag tycker alla jag har pratat med är väl ändå ganska övertygade om att framtiden kommer att vara någonstans mitt emellan liksom. Och det skulle nog passa väldigt, väldigt många. Jag vill bara säga det också, jag pratar om det, alltså, vi har ju inte sökt några kunder nu, utan det är kunder som har hört pratat om oss och snackat, och sen så har de hört av sig, och sen har det varit tillräckligt spännande så har vi lämnat iväg en offert, och ibland får vi dem, ibland får vi dem inte. Ja, men det är väl ett väldigt härligt sätt, eller väldigt, väldigt liksom trivsamt sätt att driva företag på det sättet, att kunderna faktiskt söker upp en. Man slipper den här säljbiten och liksom ligga runt. Så. Men det måste man kanske i början, antar jag. Jag tror det. Vi skulle kunna gå ut och sälja mer, men jag tror att så här, på oss har alltid varit fokus att bygga en bra plattform. Och nu när vi utvecklat den nya så har det varit fokus på det. Så vi har ju sagt okej, men när vi känner att den är tillräckligt mogen, och då kanske vi ska ha en säljorganisation för att göra det. Men vi är nog skapare, alltså vi är kreatörer, vi gillar att skapa grejer, så vi är inte riktigt med förvaltarna då. Ni letar folk, växtverk. Vad letar ni för folk? Fullstackutvecklare, frontendutvecklare och backendutvecklare. Vi kan dela in dem i tre olika. Vi har ju vissa saker, så har vi jättemycket. Är man superduktig på fronten så har vi massor för det. Just nu är vi ganska tunga på backend-biten. Men full stack och fronten är väl det vi söker först och främst. Men vi stänger inga dörrar. Jag tror att det är mentaliteten och hur du är som individ som är det viktiga. Om vi tittar på oss, så vi har ju ganska
brett också från yngsta, vad är det nu då? Nu tänkte jag säga 28, men säg 30 då kanske. Och vi ser inget problem med att yngra det. Och upp till 52, 51, 52. Vi har ju två tjejer just nu. Så att... Och hur många är ni totalt? Vi blir 12 i augusti. Ja. Det är vi. Ja. Ja, men fantastiskt. Det har varit kul ju också att vara med på den här resan liksom, när man har sett när ni startar igång och, ja, och så följa så där. Det är jättekul. Och det känns ju som att det går väldigt, väldigt bra för väldigt mycket företag i Kalmar. Men säkert kan jag misstänka att det är så på många andra orter också. Jag tror inte vi är speciella. Jo, nej, jag tror att det går bra, bra. Det är som sagt en het marknad nu. Jag tror kom och träffa oss eller ringa upp på Teams eller Skype eller vad som helst. Bara för att kolla läget. Ja. Men vi hittar något sommarjobb också. Precis. Ja, men hör av er till Johan. Jag kommer och ja, ni hittar ju dig via Easyfies hemsida såklart. Det är väldigt, väldigt enkelt att söka upp den där. Då har vi pratat om hela den här resan med e-handeln där och så vidare. Jag bara funderar på om det är någonting. Ja, men vi kan, nu jag ställer frågan. Nu har Rebecka, jag vet inte om du såg intervjun med Rebecka här som jag hade, som jobbar på Jabra nere i Köpenhamn. Men hon var väldigt så här öppen med liksom lön och så. Nu ska jag inte fråga din lön, men jag tänker så här, är det, vad ser du spannet för en nu nyutexad? Man har kanske juniorutvecklare gått 2 år, eventuellt kanske 3 år så där. Vad tror du, vad ligger man på i Kalmar? Ungefär i något spann tror du som när man kommer ut på sitt första jobb? Ja, det är, vad kan man säga, 30-33 kanske. Ja. Någonstans kanske lite mer. Ja. Det beror lite på. Vi har ju kört en ganska öppen lönebild. Alla diskuterar och försöker hålla det öppet inom gruppen också. Så att man försöker motivera sin lön, att man tycker att man är värd den. Japp. Jag tycker att det funkar bra. Så vi har ett ganska stort spann på vad de som tjänar mest och den som kommer in första gången. Men vi är ju ganska, vi har varit väldigt generösa i vår lönesättning med när du får ditt första jobb och kommer in till oss så kanske du får lite lägre för det är en prövoperiod. Och sen justerar vi den när du anställd beroende på vi känner, då har vi båda känt på varandra. Yep. Och då försöker vi placera in det rätt i den gruppen av de anställda hos oss då. Ja. Ja, men det låter som du ligger mitt i prick där, vad min känsla är. Jag har nog hört, om jag tittar på de senaste åren, så alltifrån 28 upp till 35 har jag nog någon som har liksom, ja, som junior har kommit ut som. Men det beror ju väldigt mycket på också individen såklart. Så att ja, det... sen kanske vi är ett ålder sådär. Men ja, vi har ju ett spann då, från det upp till sen en del hamnar nu som har jobbat ett tag, de ligger ju liksom över 40. Så att... Precis. Och det vet inte jag hur det ligger till i Kalmar mot andra. Ja, det man kan säga är, om man ska prata på det, så vad jag har hört så handlar det om att dels när vi fick hit E-hälsomyndigheten kom ju till Kalmar för ett antal år sedan, då åkte ju lönerna upp för det trissades upp och det började röra på sig. Kalmar var ju ganska statiskt innan. Jobbade man på Meridian så jobbade man på Meridian, jobbade man på Tieto så jobbade man på Tieto och så vidare. Man satt ganska så still i båten, men när E-hälsomyndigheten kom så kändes det som att det började röra runt i grytan. Och i och med att det rör runt i grytan så ökar ju också lönerna, för att det är ju det sätt som kanske är det starkaste, så är det att byta jobb ofta för att driva upp lönerna. Sådär. Men så jag skulle väl tippa på att en seniorutvecklare idag kanske kan nog hitta för runt 50-55, kanske ganska så här standard. Och sen ja, hela vägen ner till det här spannet på 30-35 då för en junior. Så att det ligger nog där någonstans. Och sen allting mitt emellan och såklart. Sådär. Men jag tror att det är där någonting. Och sen så då såg vi ju nu att när vi pratade Köpenhamn, ja men då kanske man som med några år i branschen ligger på 60 då motsvarande, men då är det lite andra skatteregler. Men det är också, om du kollar i Stockholm också, det är en stor skillnad eftersom vi har ett jättetajt samarbete med både Meds och med snusbolaget, så pratar vi en del med det. Ja. Och vi jämför när vi anställer de anställda, så det är en stor skillnad. Och det är dyrare också. Ja, definitivt. Det är ju stor skillnad på väldigt mycket, framförallt villapriser och sådär såklart. Även om Kalmar börjar, jag tycker det börjar bli dyrt här också. Ja, det ja. Det är ju intressant att fråga. Var bor du någonstans, Johan? Jag bor i Lindstad. Ja, såklart du bor i Lindstad som alla andra. Det är lite, ja, det har varit ett temat här på de här intervjuerna. På något sätt så verkar alla bo ute i Lindstad. Vi har ju sett allt ifrån Folkhälsomyndigheten som har rattats härifrån till alla möjliga andra sajter. Allt som är ganska allt spännande. Allt händer i Lindstad. Ni får flytta. Vi marknadsför Lindstad här nu också. Ja. Så. Kom hit. Johan, har du någonting du skulle vilja... Alltså,
om man nu vill rikta, om jag känner man går utbildningen och så känner man nog fast en e-handel är ett spännande område, det är en domän jag vill liksom ändå jobba inom, för då även om man jobbar inom e-handel kan man ju komma in på så himla många olika andra områden. Och hur tycker du, är det någonting man ska tänka på under utbildningen, någonting man ska fokusera lite extra på eller sådär? Alltså jag tycker så här att fokusera på, hos oss, många som kommer från högskolan där vi har märkt i alla fall, är att man inte har koll på att det kan vara så mycket trafik. Alltså när man programmerar och bygger så här, man måste tänka på att det inte bara är en eller två personer som kommer in, utan det kan vara hur många som helst. Mm. Det i sin tur gör att man kanske behöver ha en annan arkitektur i det man gör. Så jag tror att man ska nog lägga lite tid på det och titta lite så här relevans. Alltså om man programmerar, hur kan man hantera sådana mängder och grejer? Kolla på ny teknik, var lite påläst. Mm. Det kan jag väl tycka. Mm. Och sen handlar det om utveckling, som alla annan utveckling. Så givetvis att ha programmerat, jag misstänker att det är en bonus att kunna visa upp projekt man har gjort när man kommer till dig på intervju till exempel. Misstänker jag. Ja, sen tror jag att det är liksom hur man agerar, hur man löser ett problem. Jag tror att det är det vi tittar mest på. Liksom, kanske, jag vet inte om jag skulle bry mig att göra test, utan jag skulle hellre testa, liksom, vi jobbar lite ihop. När ställer man frågor? När gör man inte det? Alltså, och hur löser du problem och hur tar man kritik också? Eller hur kan man förmedla kunskap till andra? Ja. Det är ett dilemma hela tiden i bolaget. Att om jag har lärt någonting, hur sprider man det vidare till alla andra? Det är ju guld. Alla som har gått i skolan har ju det i sig, och speciellt med grupparbeten. Jag tycker att det är där man ska fokusera på. Alltså grupparbeten, att visa att man kan samarbeta. För det är så det är när vi kommer ut i verksamheten. Japp, absolut. Hur ser ändå det här med att förmedla kunskap och sådär? Har ni några stand-ups på månaderna, eller hur jobbar ni i era team? Mm. Vi har precis gjort om hos oss. Vi har alltid haft stand-up allihopa. Varje morgon har vi. Nu har vi delat upp oss i två team. Team Starlord är ett team. Och sen har vi ett Black Bernie Brigade, tror jag det andra heter. Okay, yep. Men Marvel-tema. Mm. Ja, den första jag hängde med på Guardians of the Galaxy där, men den andra missade jag. Men, ja. Nej, men så de kör stand-up fortfarande. Sen synkar vi varje fredag där vi tillsammans synkar hela grupperna. Sen har vi alltid demo på fredagar också, om det är någonting nytt vi vill visa upp. Har ni mycket så här intern utbildning, att just det här du säger, att nu någon har suttit och lärt sig något nytt betalnings-API eller någonting och kör en dragning för företaget, eller hur hanterar ni de bitarna? Jo, men så har vi. Nu har vi haft väldigt mycket att göra, så det blir inte lika mycket, men annars så har vi det stående. Så innan hade vi planerat att den här veckan har du någonting som du ska ta upp, så får du avgöra vad är det du vill ta upp, till exempel. Så nu har det varit jättedåligt med det, jag vill bara säga det. Men vår ambition som vi har haft innan, just nu har vi väldigt mycket då, så det är därför vi behöver folk. Så titta på det, så hör av dig. Men vi kallar det för så här fria fredagar. Så att vi har sagt att vissa fredagar är helt fria varje vecka. Och det behöver inte vara en fredag, men vi tar det som ett exempel. Och då har vi gjort saker som vi har velat för att lära oss någonting nytt, en ny teknik. Eller vi kanske vill testa något mot en kund. Så det är egentligen inte någonting som vi debiterar mot en kund, utan det är saker vi vill lära oss. Och det kan ju vara till exempel att hela vår loggning, hur vi hanterar loggningar idag, eller hela deployflödet, det har varit sånt som har kommit från sådana här fria fredagar. Vi hade en sån tjänst där vi på Snusbolag, där vi skickar ut mejl att det är dags att kanske fylla på lagret. Sådana saker. Det också kom på fria fredagar att vi ville testa hur kan man göra om sina mejl om man ska skicka dem till exempel. Mm. Så att det är sånt vi ser fram emot, och det är sånt jag tycker att man ska ha mera, så att man får, nu ska jag vilja testa en sak i Python, ja men gör det, bara du visar och sen vad du har gjort, den filosofin har vi. Det är ju skitkul. Alltså, och det är ju lite det som är i den här branschen också väl, att, och varför man gillar den. För att det är ju inte som så att bara för att man går ut skolan så är man färdiglärd och nu kommer jag inte behöva lära mig någonting i hela mitt liv. Utan det är ju bara en ständig liksom pågående process att lära sig nya grejer, att testa nya grejer och sådär. Och det är ju det som är attraktivt också. Ja, jag tror också så här, om man kollar på era skolarbeten, det är ju precis som det är för oss när vi kollar i vår kod, när vi kollar vår plattform. Saker som jag skrev för 2 år sedan. Om jag går in idag och tittar nu så bara okej,
Fast det är nog bättre att skriva så här. Alltså man ser ju hela, du som individ utvecklas ju hela tiden. Ja. Och jag tror att det är viktigt att ta med sig det och ha den hungern. Att du tycker att det är kul att lära sig nya saker. Ja. Du sa en sak här när du pratade om de här fria fredagarna. Där, det här med deployment och sådär. Hur hanterar man det på något vettigt sätt? För där känns det som också i just en e-handel att det är mycket som skulle kunna gå lite knas där när man ska lansera någon form av ny version. Jag misstänker ju att ni har någon form av continuous integration deployment bit. Vi kör helt och hållet så just nu. I DevOps kör vi. Och vi har ju liksom pipeline som bygger och gör massa tester, systemtester, unit-tester. Och sen har vi en stage environment och en production environment. Och vi har olika branscher för det nu. Så develop-branschen kan bara gå ut till stage-miljön medan en master kan gå ut hela vägen till produktion. Ja. Och vi har även Selenium-tester kan man säga, eller testcafé kör vi nu för att köra vissa klick-event och grejer. Och vi har haft en så vi har gjort vissa saker. Sen så när vi har kört en deploy så kanske vi märkt att någonting har gått fel. Då bygger vi testar av det. Till exempel att det kan inte ske igen. Ja. Så att allt är automatiserat från vår sida. Jag tror det är viktigt så att man kan känna sig trygg med releaser som går ut. Ja, men det får inte vara ett motstånd att släppa liksom saker. Då har man ju hamnat lite fel såklart. Ja, sen så tror jag också det är viktigt att man kan köra en green deal. Alltså, vi har ju trafik och försäljning varje minut, varje sekund. Vilket gör att vi kan ju inte ta ner en sajt. Så vi kör ju green blue deployment kan man säga också. Så att just det. Ni som har lyssnat, vi har gått igenom det. Så, att, ja, så vi har ju flera noder. Så att vi kör upp releasen på en nod och sen blir en andra. Det som kan vara lite trixigt här, det är om man har databasindexändringar. Så kanske det synkas liksom, ja, precis. Ja, så där får man ju tänka till lite. Vi kör ju Raven, så vi kör ju dokumentdatabas också. Mm, mm. Men då har ni har en databasinstans och den här blågröna, liksom, när den ena går över och då båda går mot samma databas. Mm. Och sen så bara switchar ni över att nu är det den här som är aktiv och den här. Liksom, ja. Men just när saker ska uppdateras i databasen som inte bara ni kan hantera i kod så är det lite jobbigt. Ja, ja exakt. Så jag menar, vi kan ju ha en sittning någon gång, om ni har någon sån här kurs kan jag visa lite hur vi gör i praktiken utan problem. Ja. Ja, men det skulle vara jättespännande. Det får vi planera in och kika på, tror jag. Vi kommer ju, de bitarna kommer ju komma in lite i det här. Så vi har ju en kurs som heter Cloud Native Applications som går i årskurs 3 sen. Då blir det väldigt mycket. Liksom, då tänker jag mig i alla fall att man kommer jobba i en färdig microservice-arkitektur på något sätt och bygga servicer till den. Och då kommer man ju hamna i de här liksom, problemen med att hantera sessioner och allt sånt här också. Men vissa har väl börjat titta lite på det i alla fall, kan jag tänka mig. Mm. Utmärkt. Spännande. Och testing, just det var det jag skulle testa innan vi gick vidare. Staging-miljön då, hur ser den ut? Går den mot en kopia av den skarpa databasen? Eller vad har man liksom, hur hanterar man den biten? För där antar jag att man sitter och gör end-to-end-tester och man kanske till och med testare som inne och testar och sådär. Ja, vi kör ju oftast en replika av produktionsdatabasen, men som där vi synkar över någon gång ibland från prod. Ja. Sen beror det på liksom kunddata och sånt där vill man inte ha med, men när det gäller produkter och sånt. Bra. Mm. Sen vi kör oftast tre, så vi har ju en dev, där vi är utvecklingsmiljön, så har vi stage och sen en prod. Ja. Och sen nu när vi kör i Rain Cloud så då har vi kluster på tre också, på varje som de finns på. Ja. Bra, och då. Ja, har du några slutord, Johan? Har du någonting som, du har redan sagt vad studenterna ska ta med sig här kanske innan, men någonting. Nej, jag vill inte ha en, alltså, e-handel är superkul, superhett. Jag tror att det är ett bra område, så har ni intresse för det. Det är ett perfekt område att köra vid sidan av studierna och även vid sidan av ett arbetsliv sen. Alltså det är inget som säger att man inte kan göra två saker i livet samtidigt. Nej, definitivt så. Inte. Mm. Nej men jag, vad ska jag säga, ni går en utbildning som är kalasbra. Ni kommer ha en stor chans att få jobb. Just nu är marknaden väldigt het. Välj arbetsgivare efter vad ni tror att ni kommer trivas bäst och få göra roliga saker. Jag tycker det.
Det är definitivt hos Isifly. Precis. Ja, men absolut. Jättebra slutord, Johan. Du ska ha ett jättestort tack för att du tog dig tid. Nu ska jag släppa tillbaka dig till den e-handlare som behöver dig mest i stunden. Yes. Jag vet inte, vad sitter du och jobbar med mest nu? Jag sitter och jobbar väldigt mycket med snusbolaget. Och sen, ja, jag har några andra projekt som lanseras nästa vecka. Men vi kan inte säga vad det är. Men vi har några releaser. Ja, spännande. Så, att, så det blir kul. Yes. Johan, tack så jättemycket. Hälsa alla gamla studenter och Marcus och allihopa. Ha en riktigt trevlig dag. Ja, hej då. Och du, ha det bra med. Hej då.